Alla, alltså jag gillar inte att de blir alla blir markerade, okej. Okay. We could go after Alice. Alice! Band room! Come on! Let's leave this freaking place. Jaha, right! Det kunde inte, det var ju... Nu kan vi det. Så. Zane has said we worked on return together. That was a lie. Scratch wrote return. I would pay Zane another visit. He had guided me to two murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Det är blött på golvet. Mask initiation 7. Ja, direkt jag möjlighet så ska talk to Mr. Door. Direkt jag möjlighet så ska vi dra till Saga här. I switch reality. Yes, manual save. Overwrite. Initiation. Vi har gjort sexan. Ja, vi ska ju byta här i alla fall. Vi kör varannan gång. Vi kör varannan gång. Det är så jag sagt. Alan Wakes. Episoder är lite kortare om man säger så överlag. Achti Endel Janitors. It's floating. Och då bara för en liten recap här då. Då ska vi springa och försöka klura ut den där då. Innan vi springer vidare till nästa. Och tack vare att vi har startat det där så lär det vara massa homisar i skogen här som vill kramas. Okej, här hade vi ju det för ledtrådar in. Oj, här har vi pil rakt ner. Okej, tre symboler ska vi hitta då. En lampa. Pil, det är bara att kolla runt. Tre symboler ska vi... Jag vet inte fan att det var någon här. Bara hallucinera själv. Då är det illa. Okej, trianglar från varandra. Ner. Okej, okay, då tänker jag, vi har två i alla fall. Om det där är nummer ett, eftersom om vi tänker på att här är det första vi har. Och det var pil hit. Vi ska se om det var ingenting här åt, va, eller? Där är ju pil och där är den första. För fan, låt mig få köra det här i lugn och ro, grabbar. Oh, hello, fucker.
Så vi hittar en tredje här då, innan vi springer dit då. För vi har ju två symboler. Jag tänkte att eftersom vi har två symboler, då kan vi ju typ uteslutningsmetoden med tredje. För så många alternativ är det ju inte. Där har vi en tredje. Tre är trianglar mot varandra, eller hur? Nu ska vi se. Där är tre. Den var väl så. You just got the word that the feds have Alan Wake in custody. He came out of the lake. He's dangerous. Everyone on high alert. We need to take the rider out. Spread the word. Sir. Another cult stash. Another cult box. Som vi redan har löst. Och då skiter vi och stannar kvar här. Behöver vi inte bestrida mot de där jävla asen som kom och försökte ass-rapa henne. Ska vi kolla in Ranger Station först nu när vi kommer här? Vi håller utkik efter såna här fina andra saker. Potentiellt så här. Lagget var här. Uppgradering för vapen och grejer. Här misstänker jag att det är ju sån här härlig VHS-kamera. Screwdriver. We got the screwdriver. Ooh, candy. Nothing. Oh, another rhyme. Ja, vi ska kolla det här först ordentligt innan vi drar då. Okej. Ranger Station Bunker with Boat Yards Location. Okay. Clues available, okej. Okay. Vi ska dit sen. Så a month ago. Var länge sedan han var här. Har datorn stått på i 7 månader? Ja. That goes to the above of my... Mikaels and me. Ja, det fick jag bekräftat att det inte gick att skjuta. Åh, en till deerhead att klappa. Hello, deer. Jag vet inte varför man kan... klappa dem där egentligen. Men nu låter det som att det är några freakshows som vill komma hit. Och klappa mig. Okej, nothing här. Brukar komma vargar av de här. Det är lite det som är tråkigt. Okej, vill jag försöka läsa nursing rhyme här om. A child needs their mother to keep them safe. And a home is their hiding place. Because outside the monster roam and chase. When they ring your doorbell, don't yell. Don't tell them... to go away. Give them treats and pray. They won't rock your house down the ground. Okej. Okay. Give them treats or pray. Okej, okay. Ska vi ha en monster här då? Och mother kör vi här då? No. Okej, okay. Då fattar jag fel. A child. Yeah, yeah.
Pling plong, okej. Okay. Okej, okay, nu är det tydligt vart vi ska någonstans. Follow the black stench. Jag byter vapen. Där har vi en till playground, men... Det är en stock där, jag tyckte det var... Jaha, jag skulle vista upp. Fan, creep, jag hör fotsteg. Fan! Det lär inte vara någonting där inne, men bara vetskapen av att... Det brukar ju bara vara en sån här liten... Det var ingenting här. Fotsteg ut nu. Det brukar bara vara en sån här block. Alltså... Jag tror inte vi behöver... Vi skiter i den där blocken. Alltså, för det är en sån här block som gör att om du dör så återuppstår du igen, ish. Vi har ju en drös såna. Vi löste pusslet i alla fall, det var det viktiga. Och då ska vi se, här nere på beachen hade vi en grej. A charm, så heter de. Okej, då ska vi kolla kultstashen. Vi tar ju ut den, vi springer ner för trappan där eller vad det var. Kolla kultstashen, sen ska vi kolla beachen här. Det känns som att vattennivån då har sjunkit, för jag hade för mig vi var där och det... Inte gick att gå där. Då är vi rätt vägen nu. Där uppe är de. Oh, Christ! Är den nere? Var springer han? Varför drog han för? Hon droppade ju ingenting självklart. Nej, nej. Okej. Okay. Heal, heal, för fan, kvinna. Reloading. Jag vet inte ens vart den är.
Aj då. Okej, nu blir det lugnare ner sig. Droppar du några ammo? Bra. Eller? Ja, batterier. Det var ju precis det vi behövde ha. De började ta slut. Jävla skit. Another locked box. Vi healar upp fullt där. Så, okej. Ja då. Säg inte så mycket här. Undrar vad det där är för letro då. Om vi kollar kartan då lite snabbt här. Vi hade ju den. Vad är det jag är på väg att göra? Det måste ju vara någonting här inne, känns det som. Kan det vara här neråt? Ja, vi springer in och bara kollar så långt som möjligt här. Säkert skull, se om vi lyckas se någonting. Det var en karta över någonting som jag inte riktigt kunde tyda. Vart är vi nu då? Kommit för långt misstänker jag. Åh, kan det vara här inne? Jag är på rätt ställe va? Okej, okay. Ja, för jag tror inte vi ska lämna det här området. Det var därför jag trodde att det här kändes det som att det skulle kunna vara. Vi har en till snubbe jag faller uppe minst. Jag ser att det är två, men vi ska... Kör vi undan och sen där har vi honom. Alltså,
Nej! Ah, skit. Det lät som ni var här uppe. Där. Lägger till lite här. Min burk kanske inte på topp 3. Fan alltså vad jag slösar ammo här. Jaha, svårt med dodgen om jag säger så. Okej, okay. Nu ska vi titta ordentligt här. Vad i helvete är det här för en karta? Nu ska vi se. Jag kan inte zooma in. Jo, det kunde jag visst. Det är ett hus. Det är en tomt. Det är massa. Det är en tomte ju. Skorsten. Ja. Jag vet att det var lite långsökt men. Alltså var de bara tre i skogen här? Det känns ju också långsökt att det skulle vara någonting där uppe. Men vi alla såg att det var massa renar, det var skorsten. Okej, innan vi droppar den här. Vi ska kolla en sista gång här bara. Jag vet inte vad som ska stå där. Men det verkar som att alltså det är en tomte, där är en tomte med en pil ner i skorstenen. Frågan är vilken skorsten där då? Ja, jag springer upp till Ranger Station nu igen när vi har tittat på den där. Kolla om vi hittar någonting. Jag tror inte om vi hittar någonting med en skorsten då. Jag tänker att det kan potentiellt kanske vara nere i eldstaden. För där uppe fanns det ändå ett liten en skorsten. Jag fiskar i grumligt vatten här nu kan jag ju säga. Kul om det var någon loot där som jag missade. Nej. Här borde det egentligen vara. Jo, kolla. Found it. Så jävla smart jag är. Fan om det kommer mer dudes nu. Jag har dödat så många så jag tycker att jag förtjänar att inte behöva döda några fler! De är minst 7. Var de bara 2? Shit, det där gjorde jag snyggt.
Jävla mycket pistolammo här. Bra, okej, okay, Ranger Station. Okay. It took me forever to figure out the hint wasn't Santa's, but we're making it so complicated. Just give us a number of fucking keys. Vad kan vi ta här då? Den kunde vi ta, den kunde vi ta. Vi kunde ta allting. Nice, okej, okay, då är det beachen som gäller här nu då. Och kolla, för jag tänkte att det såg ut som att det var någonting och en sån här VHS-kamera. Det känns som att vattnet drar sig tillbaka, det är ebb just nu, inte flod. Jag ska se om man säger något här. Jag visste att det här var någonting. Okej. Tar vi inte slurk då? To the beach. A child went wandering. Okej. Pretty shiny rock she gathering. But from the water a monster rose. A horrible beast with a pointed nose, a flapping wing and dragging toes. But the child was wrong, it was her mother all along. On a boat grabbing a towel that's already gone. Oh shit. Oh shit. Jag gillade inte den reaktionen. Oh shit! Nu kommer de upp. Det är ju som typ värsta zombieapokalypsen gör. De bara vandrar upp från mörkret här nu. Okej, okay, vi har två parasiter i alla fall. Oj! Vad är mitt pris då? Bortifrån att jag slösade typ all jävla ammo jag hade här. Jag har typ ingenting att komma med. Alltså var det här bara a trap eller? Vi plockade upp alla dockor i alla fall. Okej, okay, nu hoppas vi... A charm for my bracelet. Ja, trevligt. Åh, kul pistol. Okej, okay, de kan måste charm from a bracelet, det är typ det vi brukar få dem där. Så där måste ha varit en jävligt fet charm annars. Oj. Nej, får jag knapp igen. Increases effectiveness of painkillers and trauma pads. Det är alltså hur mycket man healar, det var ju egentligen i helt jävla meningslöst då. Oj.
kanske skulle använt en rocket flare. Quick slot. Quick slot. Och kan vi kolla kartan nu då? Nu har vi kollat allting här då. Finally. Aldrig tillbaka i tut igen. Vi följer beachen och springer över här till the boatyard.